jädrar i det snusegung i hela ordens husen när Sofia spräcker kjolen i en go-go. Det är klös i klarinetten när hon svänger med kvintetten. Folk blir vilda när Sofia dansar go-go. Varje karbyr och lysten, det är böljegång i bysten. Hela salen brakar loss och skriker mera. Och hon kan försäljningstricken där hon dansar framför micken. Och musiken kommer loss med ett helvetes brål. Det är bara glada dagar, det är inte någon som klagar när Sofia dansar go-go. Är hela salen med? Ingen mening med fria, under veckan drar Sofia hem till fyra barn och man utanför Kumla. Hon ska laga mat och duka och ta vara på sin sjuka. Man är hammat ut med grabbarna och Rumla. Pysslar om och laga maten, det är alltid fullt på faten. Det är bara att gå lös på isterbanden. Hon får sno och gno och städa ifrån måndag och till fredag. Men en lördag middag kommer är det stopp. Då får familjen tugga rester, hon ska ut med sin orkester. Och på lördag söndag ska de spela upp. Så det är jädrar i det snusegung i hela ordens husen när Sofia spräcker kjolen i en go-go. Alla tycker hon är läcker när hon vickar på sin häcker. Alla vilda och Sofia dansar go-go. Varje karbyr och lysten, det är böljegång i bysten. Hela salen brakar loss och skriker mera. Höften får den rätta darren när det rungar i gitarren. Och musiken kommer loss med ett helvetes bråd. Det är bara klara dagar, det är inte någon som klagar när Sofia dansar go-go. Hela salen med.